Mina damer och herrar, ett ishav långt, långt härifrån på Sydpolen bodde det ett gäng pingviner. Problemet var att den gamle mormorpingvinen, de var inte gamla, deras fjärrar höll på att falla av. Så därför så hade lilla pingvinen, som för övrigt hade röda badbyxor, fått i uppdrag att simma dit med lite... just det, sånt där hårborrefixningsmedel så att fjärrarna skulle växa ut igen. Så lastade hårfärgförbränningsmedlet in gummibåt och simmade över ishavet. Och just där mot halvvägs över ishavet så kom det körandes en biomedicinsk analytiker i en utombordad fränk. Och den biomedicinska analytikern med all sin akademiska utbildning kunde såklart prata pingvinspråk och sa vilket betyder, var är du på väg lilla pingvinvän? Och pingvinen svarade, jag ska till mormor som håller på att tappa fjädrar så hon behöver sån där hårfixningsmedel. Då sa den biomedicinska analytikern, vet du vad mormödrar gillar? Speciellt pingvinmormödrar, de gillar sill och spigg. Och så pekade den biomedicinska analytikern bort på fartyget där han hade kommit ifrån. Och där fanns ett stort nät med sill och spigg. Så lillpingvinen simmade dit. Och började botanisera bland sill och spigg. Och sen färgade det godaste. Tog fram sin gaffel, öppnade sprutan med pingvin under utsvett. Vad gjorde du med din medicinska analys med hjälp av dina smaklökar? Och med hjälp av sina biomedicinska smaklökar och sin analytiska förmåga från universitetet så kom det analytiker fram till den här pingvinen 177 år gammal, mycket sällsynt så. Medan den satt där och käkade så var lillpingvinen redo med sitt nät och tog en näve spigg och näve sill och slängde i flaket och simmade vidare till mormors ishav. När lillpingvinen kom dit så blev det förskräckt för han låg mormor lite kall och tråkad. Biomedicinska analytikern vände sig om och fick syn på denna unga pingvin med röd fjäderskrud. Så pingvinen vände sig om, höjde sprutan i högsta hugg och stack den i pingvinen och flog ut ur utfället och pingvinen. På en rymdstation på en annan planet så var det en rymdvarelse som höll på att meckla med en teleportör. Klicka! Och teleporterade sig till Sydpolen. Och trots att han inte visste mycket
mycket om mänskliga traditioner så såg den att något var på tok. Mormor! Alldeles fristockad så rymdvarelsen... När den biomedicinska analytikern fick syn på detta så blev den förtjust. Wow! Rymdunderhudsfett! Det vill jag verkligen ha! Så rymdvarelsen tog den biomedicinska analytikern i handen. Slänga av sig sina badbyxor och simma fritt i ishavet i alla sina dagar.